har vi tillbaka Jota med en till avsnitt. Vi är på väg ut från bunkern här. Delta tar täten mot cyklarna. För att jag tror att han tänker likadant som mig. Vi orkar inte springa hela vägen. Men förhoppningsvis tappar inte Delta bort sin cykel den här gången. Jag kan inte öppna dörren på den här. Ah, det är för att det är en förhytt i vägen. Jajamän, jajamän. Jajamän. Hade du fått sloppy kingen? Ja. Ammunition. Hej, hej, hej. Där ligger en gömd. Möller PP Extended Mag. Ja, okej. Okay. Nice. Det var antiklimaktiskt. En slankan dit. Och en slankan hit. Och en slankan ner i diket. Hej YouTube. Och välkomna till två pyromaner i en extremt brännbar skog. Jajamän. Ja, och de här cyklarna, de har ingen fuel consumption, förutom min själ. Det har vi redan gått igenom en gång. They see me rolling. They hate. Men hallå, fan, är du? Pappskalle, akta lacken! Fan. Ow. Det låter som att det är en bomb på väg mot oss. Lugnt. Åh, hej. Det är lite tråkigt att du inte kan byta färg på cykeln. La la la. Åh, jävla sten. Det var sten. Han har inte blivit kastad i sjön. Nej då. Sköt mig inte. Snälla. Så det är det här man gör i skärgården. Man cyklar med gasmask och militärisk utrustning. Jag tror det är nästa vänster. Gnägg. Nej, men. Det gnägg, det är väl det hästar gör, va? Hård vänster! Jo, nej, men. Här går vi lite offroad. Genar mellan de här. Åh, oh, vi jävla proffs man är. Fastnar i rosenbuskar eller någonting. Eller nyponbuskar. Ingen aning var det där. Oh. Jävlar, jävlar, ja, Bonnie hoppar lite, jajamän. Det går att göra även på kärringcykel, som det så fint kallas. Men shit, alltså, Delta, vilken solnedgång alltså. Mm. Kan du tro det? Det är intressant. Åh, stängs det. Det är ju bättre än vad jag förväntar mig. Du, maybe. Vi är på väg mot Saltholmsbasen. Nej, bra. Det ser bara ut som det. Kom ihåg att målet är att undersöka den massiva signalstörningen och få igång radiokommunikationen igen. Vilket vi redan har gjort. Basen. Ja, jag förstår. De är nog placerade där för att vakta. Det verkar vara en annan signalsändare som orsakar störningen nu. Pontus, hur tar vi reda på var nästa radiomast finns? Och det betyder ju att vi är på rätt plats då. Det borde finnas en karta i Saltholmsbasen. Vi måste hitta den och få bort de där fästingarna. Då har vi en chans att meddela omvärlden att vi lever. Bra. Fan, så här radiomast finns på västra sidan av norra Saltholmen. Då borde det ligga nära Grantorp, tror jag. Vi måste få tag i de där sovjeterna igen. Jag vet inte om jag håller med. Tänk om det är sovjet. Jag gillar Pontus. Vi måste få tag i de där sovjeterna igen. Jag vet inte om jag håller med. Nej. Spåra upp de sista överlevande. Jag vet inte, Pontus. Tänk om de bara försöker hjälpa oss. Det var ingen som såg det. Hur som helst. Jag tror inte vi har något val just nu. Ja, jag tänkte också det. Vad har du gjort av cykeln nu då? Där. Och sen. Grantorp, oh, Grantorp. Där ja. Ja, please, waypoint. Let's go to the one. Yay. Cyklar åt det hållet så kommer vi hamna i blurre. Frontalkrock med liten dommy. Nej, frontalkrock med cykel i en stor lastbil. Det var väl det va? Offroad, motherfuckers! Det var inte min bästa idé. Men de skiter i det.
Vad fan? Fusk. Nej, vi. Ja, men du kan väl, alltså, den här. Det här är så dumt. Det är en cykel. Kom igen nu. Kom igen. Ah, ni får packa. Vad heter den roligaste motorcykeln? Ingen aning. Oh, vatten. Au. Men det såg vi aldrig Delta, Jimmy. Nej. Alltså, det är helt alltså, det är Yamaha. Åh. Oh. Nej, men alltså... Oh. Ha! Ja, jag är 200 meter bakom, men jag kommer. Åh, jävlar! Bytta på det, Björk. Jävel, för här ska jag från. Oj då. Det här kommer inte sluta något bra. Kom igen. Du är klar. Studs, studs. Alltså, jag hade tänkt fråga, men jag skiter nu i den. Vadå? Nej, jag hörde den där explosionen. Alltså cykla över ett potatisfält har ni inga problem med, men vet du, det tar sig upp för en liten backe och köra på lite gräs, det är ett jävla problem den här cykeln. Alltså jag kommer typ få snabbspola typ hälften av det här avsnittet. Hästvik. Ja, okej. Kom dit om ni kan. Ju fler, desto starkare. Roland, Anita, Doris, Gösta, Björn och Stina. Oh, tack så himla mycket för att du hittade inspelningen. Hon lever. Några av dem lever. Underbart att höra hennes röst igen. Hellre hennes röst än din. Men vart? Märks att du har varit i farten i alla fall. Eller jävla stället brinner ju ner för fan. Så vi vet vart vi har varit. Ja, du tänker så. Ja, gäller du tänker. Så länge jag slipper stå i explosionen så... Är jag måttligt nöjd? Ska vi se. Så. Det fanns inte så mycket av intresse här faktiskt. Titta, en till fotel. Det är inget problem med potatisfält. Nej, men det är jävligt intressant dock. Att cykeln inte har några problem med det, men allt annat har problem.
Du, jag tänkte ta min cykel och gå till fotbollsplanen. Nej, men jag cyklar vidare. Jag ska bara kika. Och som finns. Åh jävlar, de har ju byggt en vallgrav här, ta mig fan. Ja, men det makes sense. Det var... Hörde jag offergåvor? Va? Nej, vallgrav. Vet inte riktigt vad det har med offergåvor att göra. Men det förstår jag. Jag trivs bäst i öppna landskap. Ja. Samma sak. Ja. Inte riktigt. Vet, en vallgrav kan vara där, men det är fortfarande frivilligt att kliva i. Fienden för över. Tror jag. Det stod klart just nu. Det var en gång en liten kyckling som hette Gullefjun och han skulle gå ut på promenad. Det är en död. Ooh, spooky forest. Finns värre sätt att dö på. Varför ser han ut som att han är ju folkklädd på sig. Distraktion, man. Dude. Kom kolla på det här. Någonting säger mig att vi inadvertently har hittat ett easter egg. Mm. Ja, oh, titta, det är tuttiga hallon. Nej, vänta. Det står bubbliga på den. Vad fan? Okej, okay, det är pinsamt. Oh, dammsugare. Oh, bit. Vill ha... Ja, oh, det hade fan varit gott alltså. Och en ny kopp, alltså en ny bryggd kopp kaffe. Det hade också varit förbannat gott. That's some good cheese nit. Menar du? Har jag aldrig sagt. Vadå, har du sagt det? Sa du inte något för det? My bad. My bad. Spindel! Fler spindel!
Och en hund. Ah! Ja, det är det. Det var några spindlar här. Alltså. Stentomt, eller? Jajamän. 80 miljoner. Jag hittar papper. Hittar du papper? Nice. Ja, det var tydligen questet. Tydligtvis. Jag har skrivit att safe house nu. Appa är äntligen. Någonting som retar mig lite är att det inte finns någon slide mechanic. Nice. Fan vad B, de har satt hit en så här propp för en bunker, men de har liksom, de har bara placerat den över texturen. Terrainen. För budgetmentalitet. Area feels a little bit rushed. Everybody say eyo, eyo. Jo. Jajamän. Men fan hörni YouTube, innan jag och Delta kliver in i bunkern så kommer ni få se det i nästa avsnitt. Gilla, kommentera, prenumerera om ni känner för det. Om inte annat så dra åt helvete. Nej då. Skämt åsido. Ses i nästa avsnitt och jättetack för uppvaktandet. Nu ska vi in och dö i en bunker, men det får ni se i nästa avsnitt. Bye bye!